första andetaget överhuvudtaget i din mammas mage 9 månader var det första hemmet jag hade. Förlåt, jag kanske inte sa det. Jag börjar rappa nu. Jag lämnar mamma. Satt i tjej tills jag slår igenom så bor du och jag stay. Hennes 4 dyra kuddar. Jag har hemlig låda, låda. Måste kompromissa, det ska passa båda. Hon bara du måste lyssna när jag pratar. Jag håller faktiskt på med något på gatan. Har inte skor på inomhus. Det är för lite salt. Och så fortsätter du så här så kommer du förlora allt. Någon har blivit stor nu. Någonstans har någon blivit mor ju. Lilla familjen 2 har blivit 5 nu. Så var ska alla bo? Alla vill bara komma hem. Kungen i slottet. Jag bor i koja. Gjord av gegga moja. Nej, jag bara skoja. Vänta! Jo, jag bara skoja. Nya hotell varje kväll. Jag far mellan länderna. Solar på stränderna. Ett mynt mellan skinkorna undviker ränderna. Borde kanske foka på annat och fixat ringa på händerna. Snart sitter jag och matar fucking händerna. Någon vill bygga bo nu. Någonstans har någon blivit självdjup. Utsatt men vill ju bara ha ett tak nu. Så var ska alla bo? Alla vill bara komma hem ju. På kvällen kommer tårarna. Jag hämtar min själ. Sen vill mamma bre en macka till mig. Fast jag säger nej. Jag vill bara sitta tyst liksom. Få timmarna att gå. Men då vill mamma se på filmer när min bror och jag var små. Varför rida runt? Alla slutar ändå bara i låda, låda, låda. Någon har blivit stor nu.